bonen är rätt långa, men det är långa avstånd på den här. Hur som helst, så är jag två otroligt viktiga saker att säga. Så jag tar dem på en gång, det är lika bra. Och det handlar inte om nödutgångar och vad man kissar, utan det handlar om att vi har på min ena sida Julia. Viktiga saker. Det här! Olivia! För resten av oss, inklusive mig, vi är expendables. Så jag tar inte oss nu. Jag bara njuter. Jag följer njuter lite grann. Det är jävla skönt. Det här är ett underbart ställe och ni är underbara som har kommit hit. Jag hoppas för er skull och för min skull att jag inte pratar så här länge igen. Däremot ska jag presentera en låt som heter Hold Your Horses. We'll be right back.